Har vi inga här från Skåne? Har vi inga från Malmö? Har vi inga från Skåne? Är det för långt att åka från Skåne? Jag tycker det är synd om de här banden. Det är lite... Ni kommer ju från Stockholm, Upplands Väsby och Stockholm. Men de här nere i Malmö, vad säger ni om dem? Var snälla mot folk nerifrån. Där lyser solen och palmerna svajar. Här uppe är det ju kallt och blåsigt. Nu ska vi snart få en fläkt utav själva solen, tror jag. Vi ska se vad som händer. En stor applåd, så här kommer bandet. De heter Plasma. En jätteapplåd. We'll be right back.
lever i hav. Man döljer sin skönhet, för den finns inte kvar. Vi vandrar ju samma väg, är helt lockade igen av samma hägring. Vi vandrar ju samma väg, lurade igen, lurade av dubbla visioner, av dubbla visioner, av dubbla visioner. Skulle vilja gå in direkt och göra om det. Är det någonting ni har glömt? Var det någonting som gick fel? Nej, det är det inte. Jag tycker det är jättefint. Ja, det är kanon. Verkligen fri. Ja, det är jag. Hej, mamma! För en gång skulle det gick det faktiskt jävligt bra. Hälsningar till kung Carl i Malmö. Hoppas ni tittar. Ja, det känner jag. Spexmötet ställt om. Jag ska hälsa till min mamma. Vad hade hänt om jag hade frågat innan, men när man går in i en sån här SM-final i rock och jag talar med henne och sagt Ola, Ola, när ska vi på och så vidare, då var ni nervösa. Släpper allt det här direkt när man har gjort sin grej? Ja, det tycker jag. Ja, nervositeten utgjordes ju av freestyle strul i början, att det blev en massa mek. Oj, oj, man får inte tala så om sina kollegor. Men är man trött nu när man kommer? Ja, så här. Nu vill vi... Vad vill ni göra nu? Ja, jag vet nu för att se på de andra banden så hur de sköter sig. Det är många bra band ikväll faktiskt. Allihopa är kanonbra. Vad tror du om era chanser? Blir det guld, silver eller brons? Ingen aning alltså. Det uttalar vi oss inte om. Vilka stor chans som de andra banden ska jag. Ja, du får tala närmare. Inte så långt här. Lika stor chans som de andra banden. Säger han som försöker hålla ihop sitt huvud med ett hårband. Nej. Vad var det jag tänkte fråga er om? Vad betyder det här nu då, att ha varit med i TV? Får ni mycket jobb i Skåne? Ja, det är väldigt viktigt. Det är tacksamt. Verkligen. Vi har fått mycket mer spelningar. Man kommer ut i liksom, ja, tidningar och sånt. Ja, TVn gör också mycket. Jag tror det kommer hjälpa oss väldigt mycket sen. För spelningar och så vidare. Är det stort intresse i Malmö för den här grejen? Alla era kompisar kollar och håller tummarna och tidningarna skriver. Det är ju för sig, men jag vet inte. Kunde varit med, ja. Kunde varit med? Jaha, ni har ju en fin tradition. Det finns ju massvis med Skåne artister. Vi har ju Peps, eller Reggrejen. Vi hade ju Kalle Pedal som körde rock. Det fanns massvis. Mikael Wiehe och... Tramp! Vårt band som repar bredvid oss, vi vill hälsa till dem. Tack för alla trevliga stunder sen. Ja, de håller på er trots att ni är konkurrenter. Ja, vi är inga konkurrenter. Är de support acts när ni åker ut i så fall? Knappast. Blir de det? Ja, får vi hoppas. Måste bara säga hej. Tack så mycket för att du döpte oss, Mårten Muller. Det var mycket snällt av dig. Tack för namnet. Vad betyder det? Plasma? Plasma, det är... Någonting man aldrig kommer i kontakt med. Någonting litet som man aldrig kommer i kontakt med. Eller man så enkelt. Någonting litet man aldrig kommer... På en kemilektion. Man kommer aldrig i kontakt.
Det gör man inte. Nej, det gör man inte. Men det är någonting litet, det finns i kroppen. Det kanske är det som tänder folk. Okej, det är jättefint. Vi lämnar alltså Plasmas loge. Och de var ju jättelugna. Det väntade man att de skulle komma in och springa och säga så här: aj, strängen gick sönder och nu har jag blåser på händerna och jag har spelat så. Alla, ni mår ju jättebra. Då ska jag gå ut på scenen igen. Hej då!